Vi på Unga Magasinet upplever precis som alla ni andra att det sker förändringar till och från. Och speciellt nu i de här tiderna när det börjar närma sig jul. Vi är inne på andra advent. Vi saknar er allihopa jättemycket och önskar en god jul och ett gott nytt år. Och vi ser fram emot ett 2021 där vi kan träffas igen i sinom tid och umgås och fika och spela lite spel och bara göra det som ni skulle vilja göra och kanske också har saknat på ett tag. Så ta hand om er så länge och så ses vi när vindarna vänder. Hej då!